Bidragsfusk. Har du hört talas om att det förekommer bidragsfusk i Sverige? Mm. Är det ett stort samhällsekonomiskt problem? Ja, det beskrivs ju som det. För det första är det inte bidrag, vanligtvis. För det andra är det inget större ekonomiskt problem. Det de beskriver som bidrag är ofta försäkringar. Sjukförsäkring, arbetslöshetsförsäkring. I alla marknadskapitalistiska samhällen, vi lever i ett sånt, så tecknar man försäkringar. Jag kan tänka mig att några av er har hemförsäkring. Alla typ. De flesta har bilen försäkrad. Varför försäkrar man bilen? Ja, om det händer någonting. Om. Det är så det är lag på att trafikförsäkring, men vi brukar försäkra lite mer. I berättelsen när bilen är krockad, då är det regel sambo som har krockat bilen. Då vill man ha bilen försäkrad. Jag vill ju sprida risken. Jag vill dela risken med andra. Riskspridning. Jag är beredd att betala premien för att ingå i ett försäkringskollektiv om det händer något. Förhoppningsvis gör det inte det, men när det gör det, då vill jag ha en bra försäkringsersättning. Precis på samma sätt har vi försäkrat oss mot sjukdom och arbetslöshet. Det är bara att vi har gjort det på det mest effektiva sättet via samhällets försorg. Det är försäkringar. Det är inte bidrag. Varför säger de bidrag? Ja, vad tror ni? De bygger upp en motsättning mellan oss som är friska och starka, som går och jobbar och sliter varenda dag. Och så de där andra. Är de så sjuka som de tror att de är? Skulle de inte kunna anställa? Det finns väl jobb för de som vill ha. Alltså hela idén då att kunna bygga upp det här med vi och dem för att kunna ta de här försäkringspengarna. De har ju tagit över 300 miljarder ifrån sjuka arbetslösa och använt det skattesänkningar. Och vi har en riktigt usel arbetslöshetsförsäkring, sjukförsäkring. Det är ju skam att det är så. Men det är ju skickligt att ta dem. De har ju fått oss att tro det. Är det ett stort fusk då? Nej. Alltså det finns ett överutnyttjande i de här försäkringssystemen. Man är oense om hur mycket det är. Jag brukar säga 3-4 miljarder i överutnyttjande. Överutnyttjande, kom ihåg. Det är mindre än 1% av det påstådda fusket som går till lagföring. Som går till rättslig åtgärd. Om det är så stort fusk. Om det är så mycket bidragsfusk. Varför sätter de inte åt dem? Varför ställer de inte dem inför skranket? Det är försäkringsbedrägeri det här faller under. Varför? Men det är ju inga uppsåtsbrott. Det är ju inte de volymerna. När det slås upp i tidningen som har hittat någon med assistansersättningar och så vidare. Och då säger jag, sätt dit dem. No mercy. Jag har inget problem med det. Men beskriv inte detta som ett stort samhällsekonomiskt problem, att det är ett stort fusk. Det finns ett överutnyttjande, 3-4 miljarder. Och det är mindre än 1% av det som går till rättslig åtgärd. Det finns också ett underutnyttjande av de här försäkringarna. Underutnyttjande av sjukförsäkring. Jag ska ta mig själv som ett exempel. Jag känner mig knackig idag. Jag är sjuk, jag går hellre hit. Jag går hellre hit och jobbar för jag tycker mig, jag är en så viktig person så jag går hellre och jobbar trots att jag är lite sjuk. Ja, det är ett underutnyttjande av försäkring. Jag har en sjukförsäkring, jag är uppenbarligen lite sjuk men jag använder inte försäkringen. Underutnyttjande. När jag väl blir så sjuk att jag tar mig inte ur sängen, då förstår ju varenda kar här inne att då är temperaturen uppe på nästan 38 grader. Då ska man ha omvårdnad i hemmet. Då visar det sig att jag inte ändrat inkomst till Försäkringskassan på 12 år. Om jag då inte slår i taket, då kommer jag få ut en för låg ersättning från Försäkringskassan. Underutnyttjande av försäkring. Jag har inte ens sett till att anmäla rätt inkomst. Ett underutnyttjande av föräldraförsäkringen kan vara sådana som mig som går där hemma och retar mig på förbannade ungar som springer och skitar ner och skriker här varenda dag. Ja, älskling, det är dina barn. Du kanske också skulle vara hemma någon gång. Män tar ut knappt 20% av föräldraförsäkringen och låter hellre dagar frysa in än vara hemma med sina egna barn. Underutnyttjande av försäkringen. Sammantaget 3-4 miljarder. Alltså vi har ett underutnyttjande som är ungefär lika stort som ett överutnyttjande. Men det säger jag inte att man ska tolerera att någon fuskar. Absolut inte. Men vi kan inte tillåta oss att ha en sån här diskussion om bidragsfusk. Det är inget stort problem. Det är inget liksom jätteproblem som måste åtgärdas. Däremot ett som håller på att växa oss över huvudet. Det är skattefusk. 160, 170, 180 miljarder. Där någonstans som är, vi vet ju inte riktigt. Ligger det årliga skattefuskandet. Låt oss använda 170 miljarder varenda år. Och vi diskuterar det där som ett samhällsekonomiskt problem. Kommer ni ihåg sällskapsresan? Kommer ni ihåg den? Jag åkte ner till Gran Canaria för ett antal år sedan och festade loss där med Lasse Åberg. Det var jättetrevligt. Då var det de bulvaner för den här psykologen Magnus Härenstam smugglade ut pengar i brödpaketet, 50 000. Det var ett styvt jobb att föra ut valuta på den tiden. Det hade valutareglering, man hade kontroll, det var ordentligt med folk vid tullen och så vidare. Det var inte bara att mota bort de som kom utanför Schengen, utan man kollade folk. Hur flyttar man pengar idag inom världen kan man säga. Hur flyttar man pengar? Hur får man ut 50 000 från Sverige idag?
50 miljoner. En knapptryckning. 50 miljarder. Ja, det är en knapptryckning. Vi har ingen kontroll. Vi har ingen valutareglering. Vad har man för kontroll utav människor? Ja, inom Schengen så rör det ganska fritt. Vi har alltid haft ett skattefuskande i Sverige. Det har inte varit större än i andra länder. Det har det inte varit. Men vi har haft det. Men nu börjar vi få en annan typ av problematik. Har ni hört talas om att det finns maffia? Har ni hört talas om det? Italien? Balkan? Ryssland? Vi vet ju. Vi vet att de etablerar sig här. Vi vet att de går in och plockar pengar i skattesystemet. Vi vet ju det. Men vi diskuterar inte det. Vi diskuterar om sjuka är sjuka. Om arbetslösa anstränger sig tillräckligt. I Sverige har vi inte skatt på individnivå. Vi har inte månadsredovisning. Vi har inget huvudentreprenörsansvar. Skatteverket får inte gå in och göra riktade oanmälda kontroller. Men vad då? Blir det inte fusk då? Det är ett gigantiskt fusk som håller på att växa oss över huvudet. Vad är det som gör ett bra samhälle? Det finns ju olika forskning, men jag ska ta ett exempel som Bo Rådstein presenterade ganska nyligen. Och där han bad om ursäkt för sin forskning. Men han sa att vad är det som skapar ett bra samhälle att leva i? Är det demokratin? Ja, det är det väl. Demokrati är ju jätteviktigt, att vi får rösta och så vidare. Nej, säger han. Det är ju självklart bra, men det är inte det. Jaha, det är tillväxten. Det är att ett land har en god ekonomi, vi har en bra tillväxt. Det är viktigt. Nej, det är inte viktigt. Viktigt är tilliten. Tilliten för varandra. Att vi kan känna oss trygga med varandra. Att vi kan lita på myndigheterna. Att jag kommer att få samma behandling som dig. Dig och dig. Vi vet det, att det blir schysst. Det är helt avgörande för ett samhälle. 70% av jordens befolkning lever i samhällen som är korrupta. Du mutar dig fram. Du lever på nåder utan någon eller några som är så starka att de kan diktera villkoren för oss andra. Det är så vi ska ha det. Är det det? Om vi inte har ett samhälle som står pall, hur kommer det då att bli? Ja, men det är bara att se oss omkring. Det ligger precis framför oss. Hur är det? Är det så vi vill ha det? Nej, det är det inte. Ja, men då måste vi ju se till att man faktiskt, Skatteverket och andra har möjlighet att upprätthålla regelverket. Det borde vi diskutera. Och hur ska välfärden finansieras då? Hur ska det finansieras? Vi sänker skatterna snabbast i världen. Vi har skattefusk som ligger på 170 miljarder. Men vi diskuterar inte det. Vad kostar en hjärtoperation? En sån här bypassoperation när man drar ådrorna i kroppen på folk. Ja, det kostar en 200 000. Vad kostar en höftledsoperation? 100 000. En starroperation? Ja. Det varierar kraftigt, 70 till 60. Ja, 7-10 000 men också ända upp till 50, 60, 70 000. Det kan variera väldigt kraftigt. Gick det att göra hjärtoperationer i Sverige för 40 år sedan? Hade vi börjat, men gick det att byta höftled på folk för 40 år sedan? Samma sak där. Starroperera. Det var in i dimman och tyna bort och dö. Idag är det löpande band. Vi spottar ut pensionärer. Tusentals varenda dag har rätt i det här. Men vem ska betala? Var ska pengarna komma ifrån? Hur kommer det att fungera? Kommer det att fungera? Nej, det kommer det inte att göra.